Tillräckligt för att kunna bana typ i mål också. Har du tillräckligt? Hej, du ska tidningen på den. Hej! Hey. Är det bra med er? Ja. Laddade? Håller tummarna. Då tänkte vi här. Ska vi kolla? Ja. Är den på eller? Jag tror inte. Ja men precis. Nu. Ja men då kan det. Ja men det funkar. Det är svårt att dela. Okej. Ja just det. Men då kan man pausa den. Inte. Eller hur? Ja. Ja det borde man. Eller hur? Nu är den bara på Benny. Så jag tror du kan kanske pausa eller? Nej. Ja det går inte. Kan filma lite. Men då kan du filma dem. Så. Ja, förlåt. Kan du ringa. Så. Eller, du kan bara låta den vara så. Ja, låt den vara så. Vad var det om matchen? Om 10 minuter. Ja, det är 10 minuter. Kan du se? Kan du pausa? Ne? Är du säker att du vill avsluta? Nej, jag tror du avbryter det. Ja, det kan vara så. Ja, det är bättre att vara så. Sen tycker du bara avbryt och då börjar det. Annars måste vi filma det mitt inne. Alla med.
Filma. Where's my väska? Det är fan roligt att kolla. Filip, du har blivit kort i 4K. Nej, det filmar inte. Hoppas jag. Jo, det kanske filmar. Det filmar, kolla på filmen. Ja. Två, kolla. Fan, nu har jag snackat länge här. Tjena, tjena. Ska vi ha 3-6? Tjena, tjena. Seriös, filmar. Ja. Okej, Simon. Ut bort alla. Simon. Köp bullar. Alla bara ut bort alla. Så kör vi lite bort. Det finns ett mönster här. Vanligtvis är det 1, 2, 3, 4. Det känns som det är så ojämnt. Lampen blir till, men det ser jättebra ut. Jag har ju serien. Alltså det känns som att det har blivit mycket svårare. Ja, det gör det. De var ju svår i fjol och det var mera jämna matcher, upplevde jag. Jag vet inte. Det kändes så. Ja, det är inte roligt här. Ta igång dem igen. Nästa match. Samling om en timme. Det var lite tätt. Ja. Vad var det? Daniel, här har du hållit hundras. David, du får klara det. Antingen måste du gå i målet. Eller? Så det här är nära. Så.
Så. Du, ja. När matchen börjar då kan du backa lite, okej? Okay? Bra då killar, bra då. Tack så mycket. Du får om du vill, för vi har fått av också. Vill du köra till? Så får du jättegärna det. Sen är det liksom, det är ledig kristallfuger, sen är det en match. Kom ihop killar, kom igen nu Täby! Sju meter på mitten då. Du väljer själv om du kommer. Ni är åtta. Kan ha du möjlighet att du liksom, för Rubbe har varit dålig, så har du möjlighet att köra lite grann till liksom högen. Om inte annat så får du mål. Det är det. Vi ingenting imorgon eller? Nej, det är ingenting imorgon. Ja, men då så. Det är ingenting imorgon, det är ingenting nästa helg. Det gör ont men det är farligt. Det är helt ofarligt. Så. Vi ses på en stund då. Vet att det finns någon. Kolla med min. Jag kör ju tjejer också. Vi får gå en av dem som har ja, de kommer dit och kan knappt gå och kommer därifrån. Ja, kör det. Och det är liksom, det är ingenting som är farligt. Nej, nej, slapp ligga på farligt. Det är bara att de blir begränsade av. Nej, för fan, så vi kör nästa match också. Ja. Ja. Kan du bila hemma och klappa lite? Ja, det är... Bra Simon! Theo kommer! Ja, bra Love! Lugnt och fint! Testa! Mycket bra Love! Charlie! Bra Charlie! Vänta Charlie!
Hampus! Vad jobbar vi? Håll er i botten av den här. Matteo, helt om lite sidan. Då går vi direkt bort. Vänta lite. I pressen alltså. Bra, Loa! Nu kan du sticka. Bra, Ita! Kom igen! Håll dig, Viktor! Bra, Loa! Bra, Matteo! Snabbt! Skönare! Harun! Bra, Fili! Noll till Sollentuna. Driv! Ta det lugnt! En bra pass! Akta Rick Simon! Hemåt! En bra Charlie, täcka! En bra Matteo, hela vägen! In i Matteo, kom igen! Kämpa! Bra Fanny! Nu är det lika! Ingen fara, Sollentuna! Gideon! David, nu är det lika ett. Visar det, Love! Håll
ihop killar, håll ihop. Två, ett till Sollentuna. Bra stress, Daniel. Daniel, häng med honom. Tack, tack, tack. Det är bra, Simon!
Hampus, hitta mitt mycket. Upp, upp, kom igen Simon. Bra killar, bra lång. Bojan, din Bojan, lång. Bojan, är med på kanten. Spela. Oh! Jo! Bra Erik! Bra Erik! Bra boll! Han är bra! Bra boll! Kom igen Simon! Täck honom Daniel! Den går, akta kamera! Simon, ni kommer ner! Jag kom! Hissar vi oss grabbar! Här vidare, ni gör David då. Hej. Lägg upp det här med! Press grabbar, kom igen! Hampus, inte så långt upp! Hampe! Isak, kan! Bra! Vad är det? Hampus, sätt inte press här. Där är grabbe. Du ska ha bakom. Hitch. In i boxen! Hemåt, hemåt Bojan! Isak är upp på kanten! Mycket bra! På hand Simon! Upp med laget! Kom igen nu Sollentuna! Det är bra Filip! Ha det lugnt! Lugn, lugn! Akta dig! In i boxen grabbar! Sol där i mitten! Ja! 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 Bra! Mycket bra Filip! Mycket bra Filip! Men grabbar upp med snacket nu! Kom igen nu! Isak, hur går du? Hoppa i band där! Ej! Bra Daniel! Så ja Daniel! Ja! Bra Daniel! Bra press Daniel! 3-1 till Sollentuna. Bra Daniel! Mycket bra Daniel! Bojan är med! Nu! Bra pass! Bra pass! Mycket bra, mycket bra Simon! Kom igen Bojan! Jo! Bra försök Bojan! Ta dig med! Passa, passa! Gå på returen grabbar! Hemåt! Flytta upp laget! Upp mot Hampus! Uppåt! Häng med, häng med, häng med! Bra Filip! Ta det lugnt, låt dem backa! Låt dem backa! Bojan med! Ja, vänta! Mi! Ett bra pass! Lugn Daniel! Bojan! Bojan är med! Bra boll! Bra
kör vi! Daniel, du måste bredda! Mycket bra! Ja. Ja, bra Daniel! Så ja! Ja! Testa, testa Charlie! Så ja! Oj, bra Charlie! Rinner Bojan. Bra Bojan. Daniel med, stick, stick. En touch. Hela vägen Daniel. Mycket bra hemjobb Hampus. Första halvleken, 3-1 till Sollentuna. Daniel! Daniel! Ja. Bakom.
Annars avvaktar vi. Det är de byter sida. Bra. Lugnt och fin. Visa dig. En på. Passa. Bra, Rung. Bra, Rung. Bra, jag. Theo, Hampus. Prata med varandra. Vem som går på? Hampe, Theo. Prata vem som går på. Inte bägge. Med Hampus bakom. Jag ska stå där. Bra Daniel, lugn! Ja Daniel! Här var det viktigt! Oj! Ja, ja! Figa, figa, snabbt, snabbt! Isak, Isak! Back! Nej! Jag avstånd, det vet vi, eller hur? Vad gör de killar? Och jag är rätt! Notera! Bra, tack för honom! Mycket bra Daniel! Oj! Ja, Theo! Det gör inget, Simon. Inget bara, Simon. Lugn. För det är till Sollentuna. Theo, ta den andra bollen. Kom igen. Hampe, ända på dem. Inga fara, kom igen. Fortsätt, kom igen nu. Håll fart Isak. Den är din. Kantviga. Där ja, bra Viktor. Där ja, ja, med kanten. Kom igen Matteo. Mycket bra Täby. Bra Theo. Love. Bra Love. Ja,
Love! Bra, Matteo. Nu är det lika. Grabbar, spela enkel! حالا کار ندارم چرا فیلی کنه داشتن بازی کنه ما باید خودمون اکل عقلی کار کنیم بیار
Bra Simon! Lugn, låt dem backa. Ända till kanten. Daniel är med. Hopp, hopp, Så ja. På han, Matteo. Så ja, Matteo. En gång till, Matteo. En bra Charlie. Håll Kom igen, Matteo. Simon, lägger ut. När de har bollen kommer han ungefär hit. Och sen då kommer bara rensa. Det är bra, Filip. Bästa! Bra, Charlie! Det är bra. Bra spel, Sollentuna. Det är bra, häng med honom, Matteo. Push på bollen, Matteo. På Matteo. Kom igen, Charlie. Tungt mål! Aj, sin. Bra spelt! Han sticker hela tiden. På. Igen! Ut Simon! Bra Simon! Bra, Matteo! Tänk. Snabba fötter nu, Sollentuna! Vi är med nu! Bra! Gå på det, Charlie! Gå på det, Charlie! Kom igen, Charlie! Bra, Love! Bra, Love! Mycket bra, Matteo! Ja! Akta dig! Bra, Matteo! Är du trött eller? Simon, händer! Är du trött, Matteo? Va? Bra! Love! Vad menar du, Tarik? Kör Frank! Tarik! Ja. Kom igen, Love. Bra, Love!
In! Aj! Passa! Bra, Theo! Bra, Filip! Bra, Filip! Gå an, Daniel! Jättebra press! Nu skulle du fara. En bra press! Bra, Theo! Hemåt, grabbar! Bra. Akta, Erik! Tove är med! Så, lugn. Ända till kanten. Erik, här! Isak, här kanten! Bra pass! Såja! Oj, oj. Bra. Bra. Är bra, Love. Kom igen, Frank. Pass. Ja, bra. Snick, Frank. Nu är det lika, David. Nu är det lika, 4-4. Här är Frank. Kom igen, Trebby. Upp med energin igen. Kom igen, grabbar. Upp med energin. Kom igen nu. Bra, Sollentuna. Fortsätt så. Kom igen, Frank. Först på bollen. Erik, så ja. Bra boll. Är ja, bra, Charlie. Simon, är du med? Lite längre ut. Fram, tryck! Ja! Bra, Isak! Love! Bra, Filip! Frank är med, Daniel är med. En bra press! Simon, ännu längre ut. Mycket bra, Simon. Arun, var med bakom där. Till Sollentuna. Mycket bra, Erik! Frank, titta bakom här! Kör! En gång till Filip! Rensa! Bra, Charlie! Hela vägen! Med händerna! Låt dem backa! En bra Sollentuna! Andra halvlek, 5-4 till Sollentuna. Kom, grabbar! Bra kämpa.
Bra Jakob!
till Simon. Simon är med. Ta kropp. Love, du måste hänga med och visa dig där. Det är bra. Jakob. Ligga nu mera kant. Mitten. Bra, Badu. Ja, du är med. Så ja. Vi bollen. Hemåt. Kämpa, Jakob. Lugn. Det är bra, Dove. Kom här. Det jobbar blad. Fortsätt bygga. Mitten. Ja. Ja, Simon. Nej, det gör inget, Simon. Jag vänder tillbaka, Simon. Ett bra pass. Jättebra, Loe. Akta dig. Kom igen, Jakob! Det är bra, Badu! Bra, Harun! Kom igen nu! Men det killar! Energi i hela laget! Visa på plan! Jag är ner! Isak, här har vi. Mycket bra pass! Bra, Simon! Mycket bra pass. Kom igen, Erik. Vad blir jag? Bra.
Matteo! Vänta, vad är det? Åh, följ! Bra Love! Bra. Yes. Kom igen Frank. Nej. I ser. Du är med, du är med. Så ja. Bra, Harro. Tappa sig på hitta. En bra stark Love. Hemåt. Nej. Filip. Bra Filip. Jättebra Filip. Ja. Perfekt. Simon, akta dig. Ja. Frank i rygg! Och där! Dra!
kom igen, du gör ingen Frank, kom igen nu. Skitbra Frank. Skit i det. Skit i det Frank. Skitbra. Daniel, rätt sida. Bra. Rätt sida Filip. Bra, bra Frank. Bra Frank. Bra Hem Gabbe, Gabbe! Ja, det är bra Charlie, jättebra jobb! Kör som... Det är bra Daniel! Kör Daniel! Ja. En touch grabbar! Ja! Passan, han passar inte. Då kan Daniel gå på topp. Ja, gillar du inte? Då går Daniel på topp. Kom igen Daniel! Oj, oj! Bra försök Daniel! Ja, det kan vi göra. Simon! Simon! Nej, kör, kör, kör! Nästa, det är vi har på. Hemåt! Skjut ut den Ove! Ja! Akta dig! Det är Mitten, Tarek! Ja. Ja, bra Daniel! Kör, kör! Så ja! Charlie med! Charlie med! Bra! Akta dig! Akta dig! Så ja, kom igen Simon! På han, på han! Nu, nu. Ja. Simon! Sim! Ja, och vårt byt är... Bra, stark! Kör Lube! Hemåt, hemåt, fram, häng med honom! Bra Lube! Bra Filip! Bra Filip! Byt! Simon, byt med Matteo! Daniel, du går på topp! Men Tekno, Tekno först! Daniel, du är topp! Matteo är inte! Fem fyra till oss då. Vi är på backcampus, högerback. Oh. Hemåt, hemåt grabbar! Frank, hjälp till! Frank, hjälp till! Är det där? Bra, stark Love! Jättebra Love! Hemåt,
Grymt! Jabbe! Lång, lång, Love! Jabbe! Bra! Ja! Kom igen, grabbar! Bra boll! Oj, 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 oj! Ja! Snyggt! En bra grabbar! Bra Matteo! 6-4 till Sollentuna. En bra Daniel, bra Fred, bra Matteo! Kom igen nu grabbar, kom igen nu sista minuterna, kom igen nu Tebby! Kom igen Matteo! Ja! Nej, nej! Är bra barn! Ingen fara grabbar, fortsätt samma! Fyra till Sollentuna. Love! Grim Love! Love, byte! Jakob, kom igen! En och en, en och en. Det går nog bara för han kappas, kolla. Och fyra till oss. Jag ställer där borta. Jag vet inte hur annan tur du kan, men det är stoppad kallan. Matchen är inte stoppad. Är perioden slut? Ja.